the corn. Skade läsa lång, bort härifrån. Tänk om, tänk om. Vi ska ha en föreställning ikväll som handlar om den svenska emigrationen 1850-1930, när närmare en fjärdedel av Sveriges befolkning utvandrade. Det väcker tankar kring dagens situation i Sverige, så därför har vi också bjudit in flyktingar och svenskar. Så nysvenskar och svenskar ska få uppleva den här föreställningen. Vi har en arabisk tolk och vi kommer att få en känsla av Sveriges 1800-tal och dagens läge. I pausen kommer vi ha lite samtal, dialog kring vad man själv skulle hantera situationer när man har svält, fattigdom, en sträng överhet och så vidare. Hur man förhåller sig till den situationen. Och vi ser fram emot vad som komma skall. Välkomna till en efterlängtad och spännande kväll som vi har sett mycket fram emot, där vi tillsammans med er ska få se folkmusikalen Hemstannarna, äntligen. Ähla och sähla bikum fi hadihi al-ursiya lati tala intidaraha. Och al-an sanastamta ma'a al-masrahiya al-ghinaiya Hemstannarna. Det skulle vara roligt att se den här sortens projekt på flera ställen, för jag tror det är väldigt, en väldigt lyckad modell. Fantastiskt fint möte mellan de personer som har funnits här länge och de som inte har funnits här så där jättelänge. Ja, det var jättebra. Jag är jätterörd. Det var helt fantastiskt. Oh, tack. Gott gung hela vägen och historien som finns i Sverige, liksom att så många flyttade ut och en del kom hem, men ja, vi har varit där flyktingarna är nu. Ja, så det var, jag tycker det var en superbra föreställning. Stanna hos mig. Jag lever hellre i fattigdom med dig. I want to stay in my homeland, but my wife wanted to leave, to go out. Ljuvliga röster, härlig musik och ändå positivt på något sätt, även om det var lite svåra saker ibland. Och det måste betyda väldigt mycket för de som har kommit hit. Good story and it's a touchable, you know. It's very good, very good. Thank you very much. Thank you. På en vandring genom ängar och hagar visar Hanna de olika läkeväxterna för Maria. Hanna är så dina som är en och karva. Vårt mål var att vi skulle bjuda hälften nyanlända och hälften fastboende, och vi lyckades verkligen. Jag kände att den var jättefint för mig och kul. Titta på Sweden people, it's we must to thank you very much. It's very passionable, very touchable and very emotional, and touches our heart because we went through these stages, all of them. Det var en helt fantastisk föreställning. Jag är glad att jag inte missade den. Och jag tror också att det kan vara vårt sätt att lyfta de nyanlända in i vårt samhälle.
tror det är värdefullt att vi blir påminna om historien för att skapa empati och förståelse för vad det är folk upplever runt omkring i världen just nu. Var är det nu? Jag bara